Det har varit så jävla mycket sommar hittills, men det har väl, ja, det har väl varit bra. Tack för att du frågar. Hyfsat. Lite kallt idag i alla fall. Du har spelat idag, Hawaii-scenen. Är du nöjd med hur konserten gick? Ja, jag är nöjd. Ja, det är jag verkligen. Jag är nöjd för att vi var glada och folk verkade se ut och må bra och sådär. Mm. Fan. Gå på konsert klockan 3 på dagen, det är liksom inte... Det är inte min... Jag... Inte din tid? Du ska jag skulle ju gå på en sån konsert. Mm. Hellre än att vänta till klockan 12:30, eller vad det nu är, när Primal Scream kommer. Men det handlar väl kanske lite grann om hur pass intresserad av musik man är. Kanske lättare att uppfatta musiken om man går tidigare, är det? Jag tror att det, i och för sig så tror jag att det handlar mer om musik klockan 3 än om upplevelse och ren och kär känsla. Ja. Du har ju ett väldigt speciellt förhållande till Hultsfred. Du var med på den allra första festivalen 86, då tillsammans med Reperban. Vad kommer du ihåg av den spelningen? Jag kommer ihåg två saker. Det ena är att måste jag vara så nära? Nej, jag tror inte det. Det ena är att Nils Lofgren, som av någon anledning kom i sin jävla studsmatta och var huvudnummer. Han blev jätteirriterad över att vi drog över tiden. För att det var väl lite speciellt i alla fall att vi spelade. Och sen så kom jag ihåg att vi var ett antal band som satt där efteråt och skulle röka hasch. Och då var det, vi var några stycken, jag ska inte nämna några namn utan förutom mig själv, men på så given signal så svalde vi allt här som fanns. Det var min första Hultsfredsfestival slutade med att jag slutade med total skandal. Nej, men det här var alltså efter spelningen. Det slutade med att jag var flummig i 3 dagar eller sån här efteråt. Var det stort för er då att spela ihop med Nils Lofgren, vad var det med, New Model Army, Erasure? Kändes det stort? Det var inte ens band längre. Repban var inget band då. För mig var det fullkomligt, det var en kul historia. Det var roligt att komma hit för att hela Hultsfredsandan och Vaxegård och alla de människorna som faktiskt startade det här. Ja, de startade ju den lilla klubben i den lilla källarsammanhanget. Ja. Så det var väl det som var kul. Det låter som... Ta tillbaka lite grann. Jag gillar inte haschen. Så att jag svalde hasch utan att ens tycka om det. Utan det var mer en grej bara. Nåväl. Det var roligt att det startade på det sättet. Vi sitter ju precis bredvid det området som var hela Hultsfredsfestivalen på den tiden. Mm. Umgicks man mer artister emellan då, liksom, första gången så att säga. Mot vad man gör idag. Idag är det väldigt stort. Ja, mitt umgänge med Nils Lofgren kan jag säga har inte liksom blivit... Nej, men det är väl som... Man umgås med några och beror lite på helt enkelt vilka det är. Ja. Och sen så gjorde du comeback som solartist 92. Mm. Också på Hultsfred. Var det nervöst att kliva upp på Hawaii-scenen som det var då? Jag tycker alltid att det är nervöst att kliva upp på någon scen. Vilken den må vara.
man har ju inte en jävla aning om hur man ska bli bemött. Och om man inte har ett självförtroende som är sådär Liam Gallagher-mässigt så... Du hade inte det då, eller? Det kändes inte som du hade det. Nej, men jag tycker inte man ska ha det ens. Jag tycker inte man ska vara så... Det finns ingen anledning att vara så jävla självsäker. Alla är beroende. Jag är i allra högsta grad beroende av de som lyssnar på mig och liksom går runt och vara... Dessutom så tror jag att den typen av nervositet är väl kanske gör det hela mera... Det blir mer nerv i spelningen kanske? Ja, på något sätt. Adrenalin. Du kan aldrig känna innan du går på scenen om det kommer bli en bra eller dålig spelning, utan det är alltid liksom upp till den respons du får när du står på scenen. Nej, jag tror inte att... Det handlar nog om... Det finns så jävla många olika koordinatorer liksom. Det ibland stämmer det för att det stämmer och det har ingen betydelse. Folk kan sitta helt tysta och lyssna och man känner att här sitter folk tysta och verkligen lyssnar. Ibland ser det ett satans rockande liksom. Men tror i första hand så är det väl... Det är väl någon kemisk liten procedur som man byter något litet grundämne och sen ser det helt fel helt plötsligt. Mm. Det är liksom, när det funkar så funkar det. Var du sån som ung? Alltså som ungt popfan? Var det så att du gick så mycket konserter själv live? Så att säga? Då var det ju när jag var i punkåldern, då gick jag och såg jag ju allting som kom. Vad är det bästa du någonsin har sett då? Där allt stämde, där kemin stämde? Television på Jala teatern. Men det säger alla. Framförallt gubbarna. Okej. Okay. Talking Heads som förband till Mink DeVille var fantastiskt. Men jag kan tycka till och med att jag såg Status Quo när jag var 13 år på Grönan. Det var också fantastiskt, men det var ju som jag var då, liksom. Mm. Har du liksom tagit har du någon artist som du har tagit efter på scenen, som du kan säga direkt, liksom? Att du har tagit påser av, eller rörelsemönster av, och så? Troligtvis så har jag gjort av alla som jag har någonsin beundrat. Så att det... Men om du ska nämna en som du tycker är väldigt bra på scen. Jag kan inte nämna en som jag tycker... Jag kan nämna folk som jag tycker är jävligt bra på scen, men det är som att nämna liksom Thomas Öberg. Mm. Jag har ju definitivt inte tagit efter hans... Nej. Scenstil, men och han har väl i viss mån påverkats av Iggy, som jag tycker alla människor som håller på med rockmusik borde någon gång ha in. Samtidigt som jag kanske är mer stillsam Velvet Underground-mässig. Svårt att säga, helt enkelt. Det enda man kan säga att jag har inga Chabrak-turnéer med liksom Alice Cooper mässiga, även om det var det som jag kanske började att lyssna på. Men det kanske kommer till nästa platta. Ja, då blir det. Och inför nästa Hultsfredsfestival. Jag anar inte. Nu ska vi ta och kolla hur det såg ut i eftermiddags när Olle stod på scenen. Hawaii-scenen. Tack så mycket för att du kom hit. Nu blir Olle Ljungström. Vattenhöga. Minns tårar
mycket och han tar. Jag skaffar barn, tog en sekund, men ingenting betyder någonting nu. På mitt jobb är vi hej och du, verkar jätteledigt, eller hur? Men jag vill förinta såna som du. Du betyder ingenting. Jag hade aldrig gått upp så här tidigt om jag hade varit här igår, kan jag säga. Men ni tillhör det tappra släktet svenskar, eller hur? Jag är stolt över er. Så skön och lätt att tugga. Smakar ändå som smör, som gammalt smör. Jag tror jag blev din motsman. Jag tror jag blev som han. Motsman.
Jag kunde orkat mer. Jag borde inte orkat mer. Men det går. Vi hade kunnat växa. Vi kunde nog ha blivit fler. Men du ser att jag blev i morgons land. Det tror jag blev som han i morgons land. Morgons land. Jag tror jag blev. Nästa låt handlar om en stad som är befolkad av samer som den förra låten var tillägnad. Så ge mig några förslag på städer som ni skulle kunna föreställa. Rotterdam. Jag springer för att hinna. Hinna ifatt min rygg. Jag springer för att jag varit still. Om jag rör mig riktigt snabbt kommer ingen ikapp. Utan varning, ingen lapp. Det bästa var att smitta. Stockholm, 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 Stockholm. Guds nåda stad. Där är ni ledsen, någon är mördad och någon är bara glad. Stockholm, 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 Stockholm. Guds valda stad. Någon springer bara, någon rids av den och resten står på rad. Jag ålar över gator. Det tar den tid det tar. Jag låtsas ibland ta till flykten men blir nog kvar. Och blodet är detsamma. Och skallfan sitter kvar. Så vad gör du om jag smiter? Stockholm, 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 Stockholm. Guds valda stad. Ingen är mördad och någon är bara glad. Stockholm, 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 Stockholm. Guds valda stad. Spring imorgon
vigs av den och resten står på rad. Jag hörde att det var 5 grader varmt i morse på tältområdet. Är det någon som har lyckats få en skön förkylning? 2 stycken. Fantastiskt, vilket hårt virke. Vad sa du? Ge oss en sång. Ni får vad jag vill ge er. I ditt bröst finns en kuslig maskin. Hon har en röst. Vilken blod av bensin. Den producerar hopp. Orkestrera drömmar innan när den säger stopp. Så känner du just ingenting. Vi som krossas, krossar och går på. Som spena barn i hjärtan som elefanter. Gud, uppfinn något nytt. De som väntar, de som orkar vänta nu. Gud, uppfinn något nytt som gör det lätt att hålla ut. De som väntar, de som orkar vänta nu. Röst kan nog vara ostämt ibland. Instängd i ett bröst. En ambassad som saknar sitt land. Men för blommor, hjärtan ängar. Makalösa strän.
Jag blev en aning förvirrad där, kan jag berätta. För det är nämligen så att det lät som ett, jag vet fan, studdmissil råkade åka in här som en klotblixt. Och sånt kan förvirra även en eller mindre avdomnad person. Ja, så är det. Vi skiter i det. Det är inte ert fel. Det är inte mitt fel heller. Det är hans fel. Samlar lön till dig just det lön jag valt till dig idag imorgon finns något speciellt i den trädgård som jag valt växer bara vackra i den trädgård som växer blommor som de vill. Samlar vatten till dig. Heligt vatten. Växer blommor,
saften som den ska. Du vet hur den ska vara. Inte bokstavligt. Jag vet inte, men vad ni brukar prata om när ni står en sån här eftermiddag inför en ganska stor grupp människor. Men jag brukar försöka prata sex. Faktiskt. Det känns som ett avslappnat ämne. Liksom. Man behöver inte. Alla vet vad det handlar om, så kan man ha lite egenheter. Som man kan dra upp då och då, som i provokativt syfte, tänkte jag faktiskt på. Som de där personerna där ute som är ute och ror, till exempel. Om det inte är familjen Corleone som ska göra sig av med fred, så är jag helt hundra på att de ska ha göra något riktigt jävla snuskigt där ute. Annars lägger man sig på tältplatsen, eller hur? Snuskhumrar! Innanför sitt kyl.
var noga med ditt val. Det är ändå du som väljer vem du är. Jag är dina drömmar, den som aldrig säger nej. Jag är jobban som liknar dig. Jag är lyxvarianten, jag är färgen i filmen om ditt liv. Chansen är sällan särskilt stor. Det är du som väljer, så var noga med ditt val. Det är du som väljer vem du är. Jag är dina drömmar, jag är den som aldrig säger. Använd kondom. Drick inte 96%. Hej.